Hej allihopa! Ingen vanlig video den här veckan och det är för att vi är i Uruguay och spelar in innehåll här. Det har varit fantastiskt roligt att lansera kanalen och tack för att ni prenumererar! Vi kommer fortsätta publicera och undersöka olika subkulturer. Och ni får gärna hjälpa till genom att tipsa oss om ni känner till några undriga grupper. Så gott nytt år och glöm inte att tanta era familjer. Och vi hoppas att ni fortsätter att kolla på Bubkes och våra klipp. Señor, tú puedes estar acá. Vete. Vete, tienes que ir. Vete ya. Vete a la verga. Joder, su chingada madre.